Black 30 to me, ask you really want it. I bet I ain't real like B&B. Now I blew out in my section, and I keep that 38 for the weapon. Remember when I came home for correction? All the bad bitches in my direction. She like the way that I dance. She like the way that I move. She like the way that I rock. She like the way that I woo. And she let it clap for a nigga. And she throw it back for a nigga. Cash out after me. Done. Big boys. Nice. Yeah, let's go. Ni kan inte känna hur det kommer. Nice. Ja, det var fint. Hey, vi kör här. Fuck. Det är lugnt. Oh, yes, jag får upp toa. Upp den här. Nice. Oh, vad gör jag? Usch, jag har passet. Jag är här, Chris. Oh, jag kommer. Alltså jag har fyra pappa alltså. Hur lever jag? Hilla om vi kommer. Oh! Jävlar. Akta ultra. Nej! Hjälp mig! Nej men! Boys! Oh what? Jag såg inte. Var är de? Men! Vad gör hon? Jag är här. Jag klarar ju det. Fint, fint. Ni är alldeles för fint. Kan ni se? Inferno, okej. Vad om det här vet vi gör. Jag vet inte vad jag gör så här. Okej. What the fuck? Det där var actually inte så. Hon skadade ganska mycket alltså. De vill fucka upp min fokus, så jag håller med på tårna. Jag går sällan obeväpnad. Hej, jag kommer nu. Folk de kan inte se mig äta. Mina hatare de kokar. Jag är på väg igen. Fuck. Jag är på väg. Så du kan ta first här, samma lås. Eller okej, okay. Jag såg kommit, så du kan gå. Bli borde vara där. Ja. Jag fortsätter först. Dra kontra. Ja, tror du den här grabben one shot om inte? Nej! Akta. Nice, Chris. Kommer den. Jag tror att jag älskar den här gruppen. Nej, jag stack upp det. Bakom. Nej, jag är toppen. Jag kommer. Ja. Ja, du dog ju alldeles för snabbt. Och ni jävla sassin alltså. Du bara, jag är exhaust. Jag bara, ja, hon gjorde den där med farsen. Hon var exhaustad. Det var helt sjukt. Ja, hon gjorde hybrid damage på 1 och 4 på 17 sekunder totalt. Jag såg spånar. Men det är diken. Det är bara ända. Alltså, tack för carry boys. Let's go. Deep carry, my man, my dudes. Och gamen går inte över 25 minuter.
Alltså. Det här är så enkel. Fy fan. Nu vill jag se case opening, Chris. Ja. Victory points, 1000. 1000? Jävlar! Words, en jävla banner. Där man vill ha. Summoner icon. Let's go. Till banner. Vad är det för jag... Va? Va? Jag gick upp en till banner. Jag gick upp två. Hey, det där skinnet är fett nice, Chris. Ja. Jävlar vad useless jag var, fy helvete. Jag gick upp i Teros. Har du Teros nu eller? Wow. Ja, jag tror det. Omega Squadfish.